senare gänget och välkommen till kaosets vlogg. Vi på. Gud vad just det, jag ser ingenting. Jag hade tänkt att starta igång en vlogg nu. Det är kaos hos oss för att vi har Pauls stora syster och hennes två barn på besök i 5 dagar, vilket är lite för länge skulle jag säga. Men det är supermysigt att de är här. Så det är en 5-åring, en 12-åring och en 40-åring som sover på vår bäddsoffa. Men det har varit supertrevligt. Det är lördag idag och de åker hem på måndag. Så att vi har redan gjort massa skoj. Vi var på Eastmama igår och käkade tryffelpasta, vilket alltid är så gott. Nu är de iväg och gör lite turistgrejer och jag och Paul har varit och tränat och tänkte gå och käka lunch nu på vårt favorit japanska ställe som jag alltid går till. Och sen ikväll ska jag faktiskt extra jobba på PNI för att det inte finns någon som kan jobba, alla är på semester, så att jag ska hjälpa Paul. Så vi ska faktiskt jobba ikväll, men jag kommer inte filma det för det är för tråkigt. Och imorgon så har vi bokat någon utställning som ska vara supercool, så jag är skittaggad på det. Och sen tänkte vi gå på en utomhusbio också efter det, så det ska bli superkul. Jag tänker att ni kan få hänga med, men ni får hänga med på nu idag när vi ska käka lunch också. Så jag tänkte göra en liten sista Paris-vlogg emellan Marseille-vloggen och nästa vecka som kommer bli, eller om 2 veckor kanske, som kommer bli Italien-vlogg. För jag och Paul åker ju till Amalfikusten den 2 september i 10 dagar och det kommer bli så fruktansvärt trevligt, så det kommer ni få hänga med på. Men jag tänkte jag kör en liten Paris-vlogg innan dess. Och den här videon är i samarbete med Anna Luisa som vanligt. Och jag måste säga att den här beställningen är nog den bästa jag gjort. Smyckena, de här har ni sett förut. Det är örhängen som jag har sedan länge. Men jag beställde hem halsband. Och alltså det här halsbandet är typ, det här är definitionen av ett perfekt halsband, måste jag säga. Och sen det här också. Det kommer alla halsband som jag fick hem i den här beställningen, men jag hade det igår så jag kan klippa in en bild på det, för det var så fint att ha. Jag hade 4 halsband då, samtidigt layered, men jag tycker att det blir lite för mycket idag så att jag kör bara på de här 2. Men favorit Anna Luisa, så att kolla in länken i min beskrivning för att kolla in på deras hemsida. Men ja, då blir det en ny Paris-vlogg och det är alltså slutet av augusti nu och det är otroligt varmt här idag. Det var typ översvämning förra veckan, om ni såg min TikTok. Kaos i tunnelbanan, alltså det sköljde in vatten, det var lite läskigt. Men nu är det återigen sommar så att vi tänkte gå ut och käka lunch, klockan är typ 3 så att vi är svinhungriga. Och nu vill jag sluta prata och gå härifrån. Det är stängt! Det här är vår favoritrestaurang och den är stängd. Helvete. Update. Klockan är 3:30 så att det är inte så konstigt. Men det är också augusti och allt är stängt i Paris. Så vi har gått till 3 olika ställen och allt är stängt och vi är så hungriga. Nu har vi hittat någonting i Marais här. Okej, jag är nöjd. Det här är bra. Det här är bra. Jag var så hungrig så jag kände att jag skulle spy. Ni vet när det är tomt i magen och ändå så mår man skit. Eller ni förstår vad jag menar. Det här var bra. Då har jag varit hemma och bytt om. Inte jättestor skillnad förutom att jag har tagit på min tröja som jag inte bryr mig om så mycket. Så nu ska jag jobba. Fantastiskt lördagkväll. Vi var inne på Muji lite snabbt, vilket är min favoritbutik. Men jag spenderade 500 spänn på typ travel size. Hållare. Alltså jag vet inte vad jag köpte, men det blev i alla fall 50 euro och det var tråkigt. Godmorgon, ny dag. Alltså förlåt, men såg ni vad fransmän äter till frukost? Jag kan inte hantera det, det är så mycket socker. Anyway, nu har jag gjort mig i ordning. Och vi ska gå ut och käka lunch. Cute, cute. Det är molnigt med varmt. Okej, nu måste jag gå. Häng med. Vi ska äta här. Vi står i kö. Update. Vi har ätit nu på Gros Bar som ni såg, det var så gott. Jag rekommenderar er att gå dit
om ni är i Paris. Men vi tänkte promenera till Palais Royal och få en kaffe. Jag är så trött, jag vet inte varför. Sitter här på Palais Royal och chillar med alla barnen. Jag ser så sällan såna här turistattraktioner i Paris, så att ibland glömmer jag bort att de finns. Titta, det är ganska coolt här ändå. Nu ska vi på en utställning. Oj, det här var inte så himla snyggt. Så det kommer bli mysigt. Jag vet inte hur länge det här stället är öppet, men om ni ska till Paris snart rekommenderar jag er att boka det här. Det är supercoolt. Hej hörni, nu är det en ny vecka, men jag är tröttare än någonsin. För den här små trollen har precis åkt hem. Klockan är 7 på kvällen, det är måndag idag. Jag har jobbat hemifrån hela dagen, men som ni såg var det lite svårt att koncentrera sig för att det var några andra här. Men nu har de åkt hem och det var supermysigt och verkligen jättekul, men väldigt mentalt. Eller liksom, det är väldigt tröttsamt att ha folk boende hos en så länge, oavsett vem det är. Speciellt när det är barn. Så att det är väldigt skönt att ha lägenheten för oss själva nu. Paul kommer strax hem från jobbet och jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Ska vi göra någonting till middag? Jag har inte riktigt koll på vad, men någonting som kräver väldigt lite ansträngning. Till och med kanske take-out. Men det är så himla mycket som är stängt nu, så att jag vet inte riktigt vad det skulle kunna vara. Men vi lär väl nog bara kolla på en film typ och gå och lägga oss tidigt. Jag känner att jag har lite ont i huvudet också. Men så jag vet inte, den här updaten var ju lite tråkig. Jag återkommer när det händer någonting roligare. Just det, jag kanske inte filmade så himla tydligt igår. Men vi var på den här interaktiva utställningen igår och den var jättekul. Eller det coolaste var det här första rummet som var liksom ett gigantiskt bollhav. Det var tydligen 1 miljon bollar i det bollhavet. Och man fick hoppa i och det var faktiskt skitläskigt för att man liksom, det var ganska djupt. Så att helt plötsligt försvann man in under bollarna. Anyway, känns det inte superhygieniskt. Det var kul i alla fall. De andra rummen var lite tråkigare, men jag skulle fortfarande rekommendera er om ni är i Paris innan den är slut. För det var väldigt kul och det fanns massa rum där man kunde ta bilder. Det är väl typ så här, känns som det är det nya sättet att ha utställningar. Jag har gått på flera stycken här i Paris. Som är bara så här olika fotomöjligheter. Känns som att det är så här, sociala medier har tagit över till och med utställningar. Nu ska det bara vara att man ska ta roliga bilder typ överallt. Men så köpte vi Donken och åt middag framför Kalle och chokladfabriken. Det var väldigt mysigt. Men i alla fall, nu så tänkte jag göra mig i ordning innan Paul kom hem så att han inte ser att det här är exakt som han lämnade mig i morse. Och så hörs vi senare. Kolla vem som är här. Bon appétit. God morgon. Nu är jag på väg till jobbet. Det är solmoln. Jag svettas dock, för jag svettas varje gång jag går i mer än 5 minuter. Så att, det är ju nice alltid när man kommer till jobbet på morgonen. Men jag är i alla fall taggad. Jag vet inte om jag... Eller jo, jag berättade det i en hall. Men jag vet inte hur många som har sett den. Men jag har i alla fall blivit fastanställd nu på Stories. Woo! By the way, kolla vilken fake Joe and the Juice. Chief. Någonting. Min största dröm är typ att öppna fler Joe and the Juice i närheten här. Det finns en i Galeri Lafayette och en i typ 16, men det är väldigt långt bort. I alla fall, ja, jag blev fastanställd, så det är skitkul. Och dessutom nu har de temporärt, ska vi testa en ny setup på jobbet, vilket innebär att jag ska även assistera
smycken och väskor och inte bara swim och underwear som jag har gjort tidigare. Så det ska bli, eller det är skitkul. Jag har precis börjat jobba med smyckena den här veckan och väskor kommer jag börja jobba med nästa vecka. Så det ska bli skitkul, jag är taggad. Peppad på en jobbdag. Häng med! Fina, fina kontoret. Inte bara gör de om hela jävla fasaden och har gjort det i ett år. Dessutom håller vi på att renovera båda våra våningar inuti. Så att det är verkligen kaos här inne och här ute. Men, men. Man såg inte det förut, men så här fin är vår byggnad egentligen. Men det ser man inte nu. Kolla vad fint. Förlåt, hur ofräscht är inte det här? Bra fan, hej. Hej! Vera har haft sin första dag i skolan. Kolla vad fin hon är. Cute, cute. Ja, jag kollar vilka skor jag har fått låna då. Ja. Jag räddar inte. I nöden. Nästan. Berätta då lite kort. Nej, det är bra, det är kul. Just nu så skolkar jag lite. För lunchen. Det är bra första dagen. Mm. Sätter exempel. Nej, jag skolkar inte. Jag är en bra student. Jag vill bara träffa Steffi. Ja. Och din skola ligger precis här. Så att vi kommer kunna äta lunch tillsammans. Jag har ingen skolmatsal. Det är mer matlådor som jag gör. Howie. Ja. Tote bag. My god, spännande. Nej, jag dör. What, det där har jag aldrig sett. Nej, inte jag heller. Men... Snälla, sätta på ryggen, jag vill se. Oh, den var faktiskt fin. Tycker du? Ja. Får jag? Är den i plast? Ja. Gud vad B. Man trodde att det var sånt här man betalar ju. Glas. Ja, betala mat. Man ska få lite valuta med pengarna. Men, fantastiskt. Merch. Det, jag tror det var allt vi fick. Vad kul. Och så behöver du köpa målarfärg och papper för 6000. Mm. Så bra. Swag. Oh my god, school girl. Jag ska köpa till skolryggsäck. Jag bara, jag får inte köpa ryggsäck. Åh, vad söt. Gud, det ser ut som jag är såhär, du vet, när man fotar sitt barn. First day of school. Fantastiskt. Och sen, alltså det är ju skit. Den är väldigt underlig. Åka in i min garderob och inte se. Dagsljus. Super office. Tjena. Nu ligger jag i soffan och har otroligt matkoma. Ni kanske såg så åt jag en hamburgare till middag. Jag gick förbi Pauls jobb, eller ja, ni vet, där jag jobbade i helgen. För att hälsa på, eller för att säga hej, på väg hem från jobbet. Och sen blev jag kvar där, och så blev det att jag åt en hamburgare. Men jag var typ inte så hungrig, så att jag fick bara magknip sen. Så värt. Så att nu så ligger jag och kollar på någon film på Netflix som precis kommit ut. En norsk film som heter Royal Teen. Som faktiskt är ganska bra. Recommend. Jag har lite svårt för skandinaviska serier och filmer. För att jag tycker vårt språk är så himla cringe. Eller liksom alla de språken tillsammans. Men om man tänker bort det så är den ganska bra. Just det, ja, så att... Jag kan inte filma så mycket på jobbet för att det är hemlighetsstämplat det jag gör. Men det var i alla fall jättekul. Jag började jobba med väskor idag också. Så att det var roligt att se lite hur det går till. Jag har bara fått en superkort introduktion för att ena tjejen är fortfarande på semester.
Men det ska bli superspännande att jobba med dem nu i höst. Så jag hoppas det kommer gå bra tillsammans med smyckena och underwear och swim som jag fortfarande är. Om ni vill att jag ska försöka förklara lite tydligare vad det är jag gör eller liksom sånt, så kan jag försöka göra det i en video. Det skulle vara bra om jag typ kollade med mitt jobb vad jag skulle kunna visa, vad jag skulle få säga typ. Eller alltså, för det låter som att jag är så här: wow, det här är så himla hemligt. Men det är ju H&M-gruppen och då ska man vara lite försiktig. Eller man, oavsett om det är ett företag, så ska man ju inte visa så himla mycket. Men jag tänker att lite kan jag väl säkert få visa. Men om ni skulle vilja veta lite mer vad jag gör i detalj typ, så skulle jag kunna försöka göra det i en video. Jag måste bara fundera på om det är något jag liksom ska och inte ska säga eller något. Men jag tänker så här, generella arbetsuppgifter borde ju vara fine. Men så jag kan kolla upp det. För annars, det är, jag kan liksom inte filma någonting på jobbet. Det är, och dessutom är jag upptagen med att jobba. Så att ja, det blir inte så himla kul när jag vloggar från jobbet. Så jag försöker komma på lite annat att göra. Också, jag har inte berättat det, men just jag har en liten therapy session som jag bara pratar om allt möjligt. Men jag har ju sökt till, för jag har inte pluggat klart än, nästan. Jag har gjort 2 av 3 år. Eftersom att jag har valt att jobba som jag har gjort nu, så har jag liksom tagit en liten paus med plugget. Men jag sökte ändå massa kurser nu i höst som jag har kommit in på. Så att jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Så att det kommer bli lite mycket kanske att jobba heltid och dessutom plugga. Men så jag får typ försöka välja lite kurser kanske. Den som jag väldigt gärna skulle vilja gå, som jag kommit in på, är en italienska grundkurs. För jag vill lära mig ett fjärde språk. Och så det kanske jag ska, alltså det borde gå. Det känns som, det har ingenting med liksom, jag vet inte, det känns ganska lätt. Säga nu, det kommer säkert gå jättedåligt. Men jag håller på att Duolingo för fullt redan, så att jag känner att jag har en bra start. Så att det skulle vara nice om jag lyckas gå den kursen. Och sen så har jag även kommit in på en kurs som jag inte kommer ihåg vad den handlar om, men som jag behöver till min kandidat. Jag sökte också massa olika kurser som jag tyckte kändes intressanta i liksom min jobb roll och generellt vad jag skulle vilja jobba med och sånt. Så att jag har kommit in på en som är textilintroduktion typ, om olika material och sånt. Och sen kom jag in på en annan kurs som var Key Account Management, som jag också tycker skulle kunna vara intressant. Så att vi får se om jag hinner läsa dem också, men samtidigt blir det typ heltid tillsammans. Och jag har gjort det förut och jag tänker inte göra det igen, att plugga och jobba på heltid. För då kommer jag typ gå in i väggen och dö. Så vi får se vad jag gör. Men ja, tanken är italienska och en eller två till. Då blir det heltid. Jag håller er uppdaterade om det. Men jag tänkte nog avsluta vloggen här. Jag hoppas att ni, gud vad sensuell. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Då får ni jättegärna en tumme upp. Kom ihåg att prenumerera på min kanal. Kom ihåg att följa mig på Instagram och på TikTok. Jag la ut en så gullig video på Paul och hans systerdotter på TikTok. Väldigt cute. Väldigt rolig. Och kom ihåg att kolla in Anna Luisa. Jag kommer länka dem i beskrivningen. Puss, puss, puss!